Hej! Jag heter Mattias Karlström och kommer från Telekområdgivarna. Jag tänkte börja med att ställa två ärlighetstestande frågor. Hur många av er har någonsin hört talas om Telekområdgivarna? Grymt! Ni är klart överrepresenterade i landet. Hur många av er känner också till vad vi gör? Anders som jobbar hos mig känner inte till det. Det är lite tråkigt. Vi får ha nya planeringsdagar snart tror jag. Kajsa som representerar vår ägare känner till oss i alla fall. Det är trevligt. Jag får väl i alla fall lite kort då, eh, berätta om oss. Vi har funnits sedan 2006. Vi är åtta anställda, vi är sju jurister och en kommunikatör som översätter all juridiska till svenska. Eh, vi är en opartisk och självständig organisation och vi är icke vinstdrivande. Och vi jobbar med tv, telefoni och internettjänster och konsumenträtt inom de här områdena. Då, så att vi bidrar till snabba lösningar för konsumenter som hamnar i tvister med sin operatör. Man, målet är att man inte ska behöva vänta ett halvår på att få rätt i Allmänna reklamationsnämnden utan man ska kunna få rätt tidigare om man har rätt. Och om man inte har rätt så ska man också få veta det tidigare. Sen jobbar vi också med bransch egenreglering kan man säga, inom branschen. Att branschen ska ta eget ansvar och förbättra sig. Då. Och vi finansieras av de operatörer som väljer att vara med hos oss. Det är helt frivilligt. Och sen har vi med Post och telestyrelsen och Konsumentverket i vår styrelse för att vi ska vara en opartisk organisation och visa det också utåt. Jag var för någon vecka sedan och höll en presentation efter, det var ju både angenämt och lite tråkigt, efter Pedran från Svensk Kvalitetsindex, SKI. Han avslutade med att säga att har ni någon gång sett ett företag som säger att vi ska ha Sveriges nöjaste kunder, så handla aldrig av dem för de är fullkomligt opålitliga. Och då visade jag den här då. Som svar. För det här är nämligen vår vision, att, vi att det här marknaden ska bli Sveriges bästa konsumentmarknad. Pedram hånlog längst bak, men jag i och för sig så stämmer ju det för att vi är ändå de som tar emot flest problem av alla inom det här området. Vi har 8000 problemärenden varje år, så det stämmer ju att har man problem så ska man ju vända sig till oss. Så det var inte helt fel. Här jämför vi oss med SKIs värden för olika branscher och vi har en bit att klättra upp för att hamna på den här nivån kan man säga. Vår mission då, hur vi ska nå upp till visionen, det är att vi vill göra operatörerna till bättre operatörer. Mer ansvarstagande, mer tydliga, eh, mer kunna stå för det man säljer helt enkelt. Och konsumenterna måste också bli bättre konsumenter. Man måste vara ansvarstagande även som konsument. Man kan inte förutsätta att säljaren vet att man ska använda sitt mobila bredband i, fjäll, i fjällen. Utan eh, man kanske köper och berättar vad man behöver det till så är det större förutsättning att man kan få det som man vill köpa. Man ska inte tro att man får gratis mobiltelefoner i gallerier eller gratis iPads utan någonstans kommer man få betala för det här. Vi har bland annat tagit fram uppföranderegler tillsammans med branschen för att komma åt ett antal av de här problemen. Och det handlar just om det med ansvarsfull försäljning till exempel. Att inte ha säljare eller återförsäljare som lovar saker som inte stämmer. Det slår ofta tillbaks. De här uppförande reglerna varnar också för kända problem inom branschen där vi ser att många operatörer behöver bli bättre. Så där tar vi upp frågor, dels som finns redan i lagstiftning som ångerrätt och sådana saker. Men även också problem som, kan vi, som vi ser upp så på annat sätt. Till exempel om man säljer en ny teknik till, till en konsument. och man säljer mobilt bredband till en konsument att man är tydlig med att om du nu byter från fast bredband så måste du kolla att du inte har larm kopplade dit, trygghetslarm bostadslarm eller annat då som gör att det kan bli ett problem. Och att man i så fall är medveten när man gör det här valet och man byter teknik. Och Vi vill också se till genom de här uppförhandelreglerna att de operatörer som väljer att vara med hos oss, de ska följa de här och ta ansvar för att de följs. Sen vill vi givetvis att andra operatörer också ska följa. Men här kan vi avtalsrättsligt i varje fall kräva då med operatörerna att de följer våra regler. Ett av problemen som vi åtgärdar är just det med felaktig anslutning. Det vill säga att konsumenter som ansluts till en operatör mot sin vilja. Det har varit ett väldigt stort problem. Framförallt egentligen inom fast telefoni. Men det förekommer även för mobila tjänster som telefoni och bredband. Att man ringer upp äldre personer som helst är nixregistrerade registrerade och eh, säljer på dem företagsabonnemang som de blir bunna till i tre år som de inte har någon nytta av. Då. Och Sen hävdar de att de inte har ångrätt eftersom det är företag. Men, eh, den typen av ärenden är också ett ansvar för operatörerna att ta till sig. Att, att se till att de här som säljer på det här sättet inte får använda deras nät för att sälja sina tjänster om de beter sig så illa. <sklåder> Något som är positivt är att till oss gällande täckning och hastighet har gått ner väldigt mycket på sistone. Den översta kurvan, där, röda som, som är mest klagomål på fortfarande, det är för mobilt bredband. Därefter så kommer fast bredband och det är hastigheter som man klagar på i de där två översta. De två nedersta där det är täckning där klagomålen har minskat ännu mer på senare tid. Och Det här är ju då bland annat för att vi har världens bästa konsumenter och vi har ju också Bredbandskollen som Richard Dahlsten tagit fram som gör det möjligt att vara en bra konsument. Att gå in och testa och se vad man får. Får man det som utlovas? Och förut hade vi också de här skämskartorna för ungefär ett år sedan där konsument gick in och anmälde var de hade dålig täckning. Som också kunde hjälpa till som ett komplement till operatörernas egna täckningskartor. Vi ser resultatet eller anledningen till att det här resultatet har blivit så mycket bättre. Det är dels att operatörerna har blivit bättre på att inte lova så mycket. De har blivit mer återhållsamma när det gäller hastighetsmarknadsföring till exempel och täckning. Samtidigt som de har byggt ut tjänsterna mer och mer. Så att utökad utbyggnad och minskade förväntningar har lett till en förbättrad situation för konsumenterna. Det visar sig också i Svensk kvalitetsindex i år där den här branschen nu nådde sin högsta nivå sedan mätningarna började 1997 när det gäller kundnöjdhet. Så det är väldigt positivt att det går åt det hållet. Vi ser fler och fler åtgärder nu som är bra för kunden som kommer fram här, olika lösningar. Vi ser också att det så kallade förväntanskapet sjunker väldigt mycket. Det är just det här att man säljer på någonting som man inte kan hålla. Att man har blivit bättre på att ge rimliga förväntningar på tjänsten när man säljer det till kund. Vilket också är en ökad kunnighet. Återstående problem, ja, det är att få stopp på osund konkurrens. Det är de här operatörerna som ringer och lurar. Har man inte någonting bra att sälja så måste man ju lura på det på sina kunder. Och sådana operatörer vill vi inte ha på den här marknaden. Så att vi jobbar hårt för att sätta press på dem, även fast de inte är med hos oss. För att vi ser att de ställer till, det är de som skapar dålig kunnighet mest. Så att vi försöker verka för att de här operatörerna som inte är med hos oss och beter sig väldigt illa, antingen så får de börja sälja strumpor istället eller så får de anpassa sig till reglerna och komma in och komma med i Telekområdgivarna. Vi ser att förväntanskapet kan minskas ytterligare. Det kommer ske i och med att utbyggnaden fortsätter öka och att man fortfarande håller en mer realistisk ton i marknadsföringen. Bättre klagomålshantering ser vi också att branschen måste ta tag i. Det är egentligen illa att en organisation som vi ska behöva finnas. Varför ska man behöva vända sig till en tredje part för att klaga? Det ska väl operatörerna klara av att hantera själva? Så vi jobbar lite grann med att avverka oss själva. Och sen hårdare tag mot den här typen av fulförsäljning som sker. Det kan ju både vara via telefon eller de här som står i gallerier och eh, säljer på eh, diverse produkter på personer som, som inte har någon nytta av dem. Häromdagen var det en dam som hade köpt fyra Ipads och tre mobiler och någonting som hon inte visste hon skulle använda. Hon blev så rädd för att hamna hos sin kast och så hon tog ett banklån på 85 000 och betalade av de här grejerna. Inte så roligt. Och sen ångerrätt. Vi fick ju nya regler den 13 juni i år. Och fortfarande så är det väldigt många på kundtjänsten och operatören som sitter och svarar i strid med de här reglerna. Och det är ju problematiskt att man inte kan reglerna ett halvår efter att de implementerades. Och det kan göra att konsumenten tror på det som de får veta i kundtjänst och lägger ner sitt fall fastän de egentligen skulle kunna gå vidare. Det var det. Tack!